I Finland har vi en lång socialdemokratisk tradition. Det innebär att fackföreningarna har haft en stark ställning när arbetslagstiftningen gjorts upp. FFC är den största fackföreningen i Finland med närmare 1 miljon medlemmar. Och till FFC hör bland annat journalister, elitidrottare, postarbetare, metallarbetare och pappersarbetare och teaterarbetare. Fackföreningarna och arbetsgivarnas förbund tar ställning i många olika slags frågor. Det kan handla om lokala tvister och specifika branscher som diskuteras, men diskussionerna kan också gälla rent nationella frågor. Målet med pensionsreformen har under många års tid varit att höja pensionsåldern. Alltså, målet är att finländarna ska jobba längre och att vi går i pension först vid 65 år. Orsakerna till det här är ekonomiska. Vi har ett samhälle där personer lever allt längre, vilket är trevligt. Men pensionärer kostar också, och kostnaderna för det här måste falla på dem som arbetar. Dessutom har vi en situation att andelen finländare som föds minskar. I praktiken betyder det att vi har färre arbetstagare och mera pensionärer. Ekonomiskt går det här tyvärr inte ihop. Det betyder att de som kan jobba måste jobba längre. Enligt den finska staten. Och i den här reformen har fackföreningarna och arbetsgivarorganisationerna varit aktivt med för att försvara sina respektive intressen.